Anlända. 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 Blåsigt. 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 Jacka. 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 Efter. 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 Röd. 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 Stol. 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 Armbåge. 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 Sälja. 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 Vår. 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 I. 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 Anlända. Anlända. Blåsigt. Blåsigt. Jacka. Jacka. Efter. Efter. Röd. Röd. Stol. Stol. Armbåge. Armbåge. Sälja. Sälja. Vår. Vår. I. I. Äta. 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 Håll. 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 Valp. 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 Får. Får. Får.
Får. Tryck. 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 Ljuv. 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 Leva. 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 Fråga. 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 Volleyboll. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Äta. Äta. Håll. Håll. Valp. Valp. Får. Får. Tryck. Tryck. Ljuv. Ljuv. Leva. Leva. Fråga. Fråga. Volleyboll. Volleyboll. Stanna kvar. Stanna kvar. Oroa. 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 Förlåt. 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 Billig. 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 Ringa. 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 Nu. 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 Hata. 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 Lyssna. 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 På. På.
på känna till känna till känna till känna till läkare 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 oroa oroa förlåt förlåt billig billig ringa ringa nu nu hata hata lyssna lyssna på känna till läkare läkare bröst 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 passera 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 gris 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 behöver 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 dö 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 väder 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 lektion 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 springa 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 stor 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 ha på sig ha på sig ha på sig ha på sig bröst bröst passera passera gris
Gris. Behöver. Behöver. Dö. Dö. Väder. Väder. Lektion. Lektion. Springa. Springa. Stor. Stor. Ha på sig. Ha på sig. Tidigt. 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 Fröken. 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 Axel. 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 Förstå. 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 Bära. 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 Räv. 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 Baseball. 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 Farbror. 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 Frånvarande. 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 Mage. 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 Tidigt. Tidigt. Fröken. Fröken. Axel. Axel. Förstå. Förstå. Bära. Bära. Räv. Räv. Baseball. Baseball. Farbror. Farbror. Frånvarande. Frånvarande. Mage. Mage.
Tjock. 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 Jobb. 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 Sjuk. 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 Kropp. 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 Skratt. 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 Fläsk. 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 Skrivbord. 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 Bra. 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 Törstig. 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 Knä. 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 Tjock. Tjock. Jobb. Jobb. Sjuk. Sjuk. Kropp. Kropp. Skratt. Skratt. Fläsk. Fläsk. Skrivbord. Skrivbord. Bra. Bra. Törstig. Törstig. Knä. Knä. Tå. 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 Kärlek. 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 Potatis. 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 Kyckling. Kyckling. Kyckling.
Kyckling. Tunn. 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 Rör. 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 Skjorta. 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 Fot. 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 Godis. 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 Ung. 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 Tå. Tå. Kärlek. Kärlek. Potatis. Potatis. Kyckling. Kyckling. Tunn. Tunn. Rör. Rör. Skjorta. Skjorta. Fot. Fot. Godis. Godis. Ung. Ung. Plocka. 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 Hård. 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 Blå. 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 Byxor. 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 Mormor. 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 Rik. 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 Runda. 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 Värma. Värma.
Värma. Värma. Ner. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Plocka. Plocka. Hård. Hård. Blå. Blå. Byxor. Byxor. Mormor. Mormor. Rik. Rik. Runda. Runda. Värma. Värma. Ner. Ner. Koka upp. Koka upp. Lärare. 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 Farfar. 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 Snabb. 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 Träffa. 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 Delfin. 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 Strumpor. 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 Kök. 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 Baka. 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 Frukost. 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 Molning. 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 Lärare. Lärare. Farfar. Farfar. Snabb.
snabb, träffa, träffa, delfin, delfin, strumpor, strumpor, kök, kök, baka, baka, frukost, frukost, molning, molning, kall, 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 vatten, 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 polis, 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 snabbt, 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 varm, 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 sova, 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 ris, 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 fånga, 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 lära, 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 stark, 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 kall, kall, vatten, vatten, polis, polis, snabbt, snabbt, varm, varm, sova, sova, ris, ris, fånga, fånga, lära, lära, stark, stark,
Katt. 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 Skön. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Nötkött. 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 Tala. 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 Fattig. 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 Ensam. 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 När. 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 Golv. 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 Lätt. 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 Katt. Katt. Skön. Skön. Skaffa sig. Skaffa sig. Nötkött. Nötkött. Tala. Tala. Fattig. Fattig. Ensam. Ensam. När. När. Golv. Golv. Lätt. Lätt. Öppna. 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 Skriva. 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 Stå. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha
Ha kvar. Vänta. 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 Närvarande. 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 Bära. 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 Kort. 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 Steka. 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 Säga. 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 Öppna. Öppna. Skriva. Skriva. Stå. Stå. Ha kvar. Ha kvar. Vänta. Vänta. Närvarande. Närvarande. Bära. Bära. Kort. Kort. Steka. Steka. Säga. Säga. Punkt. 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 Dansa. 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 Simma. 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 Djur. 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 Groda. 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 Familj. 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 Beröm. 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 Gruta. Gruta.
Gruta. Gruta. Kläder. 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 Grå. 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 Punkt. Punkt. Dansa. Dansa. Simma. Simma. Djur. Djur. Groda. Groda. Familj. Familj. Beröm. Beröm. Gruta. Gruta. Kläder. Kläder. Grå. Grå. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Cykel. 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 Brun. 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 Söt. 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 Hacka. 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 Arbete. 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 Myra. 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 Hitta. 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 Moster. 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 Läsa. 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 Ha sönder. Ha sönder. Cykel. Cykel. Brun.
Brun. Söt. Söt. Hacka. Hacka. Arbete. Arbete. Myra. Myra. Hitta. Hitta. Moster. Moster. Läsa. Läsa. Små. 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 Våt. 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 Promenad. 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 Öga. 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 Gå. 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 Sylt. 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 Gaffel. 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 Smörgås. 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 Fotboll. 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 Vita. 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 Små. Små. Våt. Våt. Promenad. Promenad. Öga. Öga. Gå. Gå. Sylt. Sylt. Gaffel. Gaffel. Smörgås. Smörgås. Fotboll. Fotboll. Vita. Vita.
grön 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 tycka om tycka om tycka om tycka om tandläkare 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 sur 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 ut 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 kanin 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 hungrig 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 av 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 döda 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 se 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 grön grön tycka om tandläkare tandläkare sur sur ut ut kanin kanin hungrig hungrig av av döda döda se se brorsan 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 komma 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 säker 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 falla falla falla
Falla. Inbjudan. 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 Så. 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 Bakom. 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 Ganska. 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 Tumme. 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 Orm. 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 Brorsan. Brorsan. Komma. Komma. Säker. Säker. Falla. Falla. Inbjudan. Inbjudan. Så. Så. Bakom. Bakom. Ganska. Ganska. Tumme. Tumme. Orm. Orm. Tror. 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 Besök. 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 Räkna. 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 Ful. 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 Dörr. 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 Lejon. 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 Lycklig. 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 Göra. Göra.
Göra. Göra. Lim. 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 Mus. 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 Tror. Tror. Besök. Besök. Räkna. Räkna. Ful. Ful. Dörr. Dörr. Lejon. Lejon. Lycklig. Lycklig. Göra. Göra. Lim. Lim. Mus. Mus. Börja. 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 Tand. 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 Skära. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Sjuksköterska. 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 Mor. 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 Tå. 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 Dålig. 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 Hoppas. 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 Hög. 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 Börja. Börja. Tand. Tand. Skära.
Skära. Njut av. Njut av. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Mor. Mor. Tå. Tå. Dålig. Dålig. Hoppas. Hoppas. Hög. Hög. Bröd. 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 Get. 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 Dröm. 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 Sjunga. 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 Middag. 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 Tvätta. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Mjölk. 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 Öra. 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 Gammal. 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 Bröd. Bröd. Get. Get. Dröm. Dröm. Sjunga. Sjunga. Middag. Middag. Tvätta. Tvätta. Kolla på. Kolla på. Mjölk. Mjölk. Öra. Öra. Gammal. Gammal.
Mat. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Både. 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 Spela. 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 Borsta. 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 Aldrig. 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 Klocka. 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 Flytta. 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 Anteckningsbok. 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 Bok. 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 Mat. Mat. Tvärs över. Tvärs över. Både. Både. Spela. Spela. Borsta. Borsta. Aldrig. Aldrig. Klocka. Klocka. Flytta. Flytta. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Bok. Bok. Höger. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Hjälp. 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 Ha. Ha. Ha.
ha post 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 elefant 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 avsluta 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 använda sig av använda sig av använda sig av använda sig av kontrollera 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 låg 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 höger höger ring upp ring upp hjälp hjälp ha ha post post elefant elefant avsluta avsluta använda sig av använda sig av kontrollera kontrollera låg låg svart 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 sväng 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 ben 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 runt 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 blåsa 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 växla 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 slips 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 följ följ
Följ. Följ. Dotter. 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 Torr. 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 Svart. Svart. Sväng. Sväng. Ben. Ben. Runt. Runt. Blåsa. Blåsa. Växla. Växla. Slips. Slips. Följ. Följ. Dotter. Dotter. Torr. Torr. Väska. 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 Gul. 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 Salt. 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 Låna. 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 Arm. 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 Känna. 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 Häst. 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 Tärningar. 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 Ägg. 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 Prata. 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 Väska. Väska. Gul. Gul. Salt.
salt låna låna arm arm känna känna häst häst tärningar tärningar ägg ägg prata prata sätta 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 kanske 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 hatt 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 ursäkt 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 tillbaka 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 penna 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 resten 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 måla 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 dyr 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 kniv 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 sätta sätta kanske kanske hatt hatt ursäkt ursäkt tillbaka tillbaka penna penna resten resten måla måla dyr dyr kniv kniv
linjal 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 klassrum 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 bakåt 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 känsla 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 betala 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 go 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 sluta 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 smutsig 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 stänga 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 blomma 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 linjal linjal klassrum klassrum bakåt bakåt känsla känsla betala betala gå gå sluta sluta smutsig smutsig stänga stänga blomma blomma trevlig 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 caps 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 lära sig lära sig lära sig lära sig arg arg arg
Arg. Prova. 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 Vegetabiliska. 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 Ledsen. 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 Rena. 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 Dra. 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 Kock. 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 Trevlig. Trevlig. Caps. Caps. Lära sig. Lära sig. Arg. Arg. Prova. Prova. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Ledsen. Ledsen. Rena. Rena. Dra. Dra. Kock. Kock. Ansikte. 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 Lila. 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 Tallrik. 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 Vilja. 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 Långsam. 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 Stövlar. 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 Skicka. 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 Peppar. Peppar.
peppar peppar suddgummi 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 socker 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 ansikte ansikte lilla lilla tallrik tallrik vilja vilja långsam långsam stövlar stövlar skicka skicka peppar peppar suddgummi suddgummi socker socker anka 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 sax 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 svag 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 nacke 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 mycket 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 tacka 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 färg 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 fisk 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 hoppa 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 kjol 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 anka anka sax sax svag
svag, nacke, nacke, mycket, mycket, tacka, tacka. Färg, färg, fisk, fisk, hoppa, hoppa, kjol, kjol. Björn, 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 mun, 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 mun. Bra. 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 Flyga. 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 Studie, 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 fylla, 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 fylla. Näsa, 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 vän, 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 vän. Skrika, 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 skrika. Kör, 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 kör. Björn, björn, mun, mun, bra, bra, flyga, flyga. Studie, studie, fylla, fylla, näsa, näsa, vän, vän. Skrika, skrika, kör, kör,
Lång. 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 Ge. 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 Köpa. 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 Svår. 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 Dryck. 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 Växa. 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 Gråta. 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 Hund. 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 Igen. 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 Leende. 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 Lång. Lång. Ge. Ge. Köpa. Köpa. Svår. Svår. Dryck. Dryck. Växa. Växa. Gråta. Gråta. Hund. Hund. Igen. Igen. Leende. Leende.